och välkomna till Fischeco och Igelkott Films 7:e livesändning ute på vattnet. Idag så är vi ute i Stockholms skärgård med en riktigt skicklig sportfiskeprofil, Henrik Sandahl från Söder Sportfiske. Sändningen är sponsrad den här gången av Glenn Grant Fishing Experience. Gå in på deras hemsida så får ni se på kul fiskeresor och tävlingar. Ni som följer oss, vi vore jätteglada om ni gick in och blev prenumeranter på vår YouTube-kanal. Ju fler vi får, desto mer film kan vi göra och desto bättre sändningar. Färdigpratat för mig. Nu kör vi igång dagens livesändning där abborrfiske står på menyn. Vad gör vi idag, Henke? Berätta. Idag jagar vi abborren. Vi har sökt oss till lite inner skärgård egentligen. Innerfjärda som är lite omslutna vikar. Vi har djup på 10-12 meter runt om oss. Vi går att fiska på en ås som är från 4 ner till 7 meter. Och vi har kört runt lite med lodet, kollat, gjort några testkast också. Abborren är hemma. Mm. Gudskelov. Gudskelov, precis. Den är rätt. Vi får inte reta fiskeguden, det... men vi har haft ganska bra fiske. Jo, men det är det faktiskt. Ja. Vi har haft galet bra faktiskt. Mm. Det har varit. Och sen har det 17-18 grader i vattnet och de är inte riktigt tryckta på botten. Lite knepigt sådär. De kommer med en hel del upp också. Mm. Så för att börja, vi börjar i morse. Eller morse, 12. Provar lite. Körde vi en liten 2,5 tums jigg. Med ett 15 grams huvud. Mm. Bara för att söka fisken, se om de är hemma och de är lite pilliga och sånt då. Innan vi går upp i jiggstorlek. Spännande. Vi ska ta några ord om dig. Mm. Henke Sandahl. Butiksägare och sportfiskare. Mm. Söder Sportfiske till vardags. Mm. Hur började det? Berätta, fiskeintresset. Mamma från skärgården. Halva släkten i skärgården, jag hoppar ut i Yxland i Furusund här. Ja. Så då blir det medfött med natur, djur, jakt, fiske. Pappa, brorsan jagar. Mm. Jag började jaga, insåg att fisket är min grej istället. Och sen bara blir det egentligen, bara rullade på. Möjligheten att det är skärgård runt hörnet. Sen träffade en polare när jag var 16 bast som tyckte att det var kul att fiska. Och så åkte ut en gång och sen fattade jag att han kunde fiska. Och sen på den vägen var det och insåg att det handlar inte bara om tur i fisket, utan man kan verkligen påverka sin lycka. Jag trodde det bara var flax om man fick en fisk eller inte. Och efter en dag med honom tänkte jag, gud, det här kan jag ju själv bättra på oddsen. Sen har jag gjort så, nu är jag 42, så jag har fiskat, haft en sån livsstil i 25-27 år. Fiskat. Till och med betallivsstil, du kom ganska fort in i branschen. Ja, jag har jobbat i butik sedan 20 år tillbaka ungefär. Som ägare eller delägare sedan 9 år tillbaka. Och fiskeguidat i 12 år nu tror jag också, deltid. Ja. En av ägarna som alltså Pierre och så kör ju heltidsguidning. Så det blir naturligt. Ett naturligt steg egentligen i verksamheten. Så den har rullat på så mycket så nu hinner jag inte ut på sjön lika mycket på guidningen. Du är så blygsam. Du får säga Söder Sportfiske. Det är ju där du är delägare. Ja. Så ni både guidar och säljer redskap helt enkelt. Grundtanken från början var att köra som, för att få det att gå runt egentligen. Ett ben till. Sportfiske är ganska smalt att bara sälja grejer egentligen. Inte nät, enbart sportfiskegrejer. Så du körde också guidning. Funkar jättebra. Men till slut när du rullar på det får du ordning på butiken. Ekonomin också, så då finns inte tid att jag guidar lika mycket som förut. Så då har vi gått från 3 anställda till nu är vi 8 på de här åren. Det kommer säkert frågor sen om ditt favoritfiske och sånt där, men vad ligger dig varma som hjärtat? Är det skärgården? Ja, spinnfiske efter gädda. Ja. Även om vi så här fiskar abborre idag kan man tycka. Men jag har kört lite spinngrejer, eller gäddgrejer. Nej, det gäddfisket är shit. Det är det bästa som finns. Det är det. Det är helt galet. Ja. Tänk dig många stockholmare alltså som gillar det. Ja. Sen har man glömt bort abborrfiske. Det har inte funnits så tycker jag vettigt abborrfiske på säg från 95 till 05 nästan. Så den här obalansen ganska dåligt liksom. I skärgården. Det var inga små abborringar vid bryggen, ingenting. Sen började vi hitta dem för 5-6 år sedan. Så det, är bara, det känns som att det dubbla beståndet varje år. Det blir lite galet med fisk. Och nu börjar det bli riktigt fiskvärt. Ja, verkligen. Inte bara där vi råkar befinna oss idag, utan otroligt stora delar av Stockholms skärgård. Från Nyköping upp till Östhammar, Hajsan. Galet. Jag tror de har gjort några yngel
täthetsberäkningar med sprängningar och sånt uppåt Hargshamn tror jag att det är mer än vad de någonsin haft på mätningar. Ja, det är, så det är verkligen. Så idag ska vi visa lite grann att finns mycket mer fisk än folk tror när vi inte får någonting. Lite tekniken såklart också. Vi ska se om de är hemma. Jag ska gå ner och sätta mig för snart så börjar du får ju fiska som sagt. Ja. Och jag peppar hoppas verkligen att fiskegudarna är med oss nu. Men så ska vi börja ta frågestund också. Mm. Kör igång! Absolut, kör igång. Jag kan prata lite med oss. Jajamän. Kör på. Kör ett 15 grams huvud nu när det är 6-7 meter där jag landar. Så gott som all fisk för att fisketekniken egentligen med jiggen. Det gäller att få jiggen upp från botten, dala ner. 90% kommer att ta precis när jiggen dalar ner. Så det gäller att ha koll. Det var faktiskt ett tugg på... Förlåt, jag sprattlade till där. Men det gäller att verkligen vara alert. Precis så vet när hugget kommer. Mm. Lyft upp jiggen, stannar. Och sen superfokus på linan. Den kommer att avslöja mycket, mycket snabbare. Vi pratar om det här med en sportfiskares sjätte sinne. Ja. Och jag brukar säga att det är egentligen alla sinnen som samverkar. Och det stämmer väldigt bra tycker jag just vid jiggfiske. Ja, som vi haft, ögakänsel. Som vi haft idag när man liksom nästan vet innan att där ska du hugga. Liksom. Mm. Man är nästan före fisken. Abborren spottar ut otroligt fort när den insätter ett misstag. Så simmar inte runt med jiggen. Där satt den. Jajamän. Det var ett bra tydligt hugg precis som stannar upp. Vi ska börja med frågorna alldeles strax också. Vi ska bara, det har redan vält in en hel hög. Jag kan säga, när vi kommer fiska här idag också så kommer det bli kunde valt mindre ställe, svårare ställe med större fiskar. Där chansen är på kilofisk är större, men det är ju ganska långt mellan huggen. Ja. Så det viktiga tänker jag är att visa hur mycket fisk det finns. Tekniken med det också. Ja. Så där kan det bli om man snärtar loss den. Erik Almlö, vi tar första frågan här. Ja, då byter jag jiggkropp. Ja, och så ska vi säga till publiken att alla tävlar ju om redskap. Alla som ställer frågor är med och tävlar om. Och du får gärna berätta Henke, det är de grejerna du fiskar med va? Ja, nästintill faktiskt ändå. Det är ett dragonspö. Det är ett dragonspö. 3-18 gram eller sån grej. Kastar lätt 20 grams jigg i alla fall. Det är en Shimano Naski-rulle med sån aero-linuppläggning. Man kan tycka att det spelar roll vilken linuppläggning det är. Där har vi en faktiskt förra gången på den. Kan du filma på den? Ska vi se. När man fiskar så här och får mycket slacklina, det är otroligt viktigt att man har bra linuppläggning på rullen. Det finns massa fabrikat som har det, men det måste vara perfekt linuppläggning. Ja. Det får inte läggas med bubblor och dra av 10 meter sjok, liksom. Det går inte. Så blir det inte med de här grejerna. Då ska vi säga, då ska vi faktiskt gå tillbaka till Erik här. Som har Erik Almlöv Ljungberg frågar helt kort, var hittar man stora borren? Det beror nog helt på vad man för vatten, om man fiskar i sjö eller fiskar strömvatten eller fiskar i skärgård. Vi kan ju ta en sån här miljö om man fiskar i, säg i Stockholms skärgård. Vad ska man söka efter? I den här miljön efter? När vi fiskar ganska djupt nu, skulle jag gå all in på att idag ska jag försöka ta en kilos abborre. Då skulle jag fiska på mindre ställen än så här, små inslutna ställen som är oftast inte djupare än 7-8 meter som inte kan komma undan egentligen. Mycket betesfisk såklart. Jag vill till att det finns mycket löja som är väl deras stapelföd här, skulle jag tro. Färre hugg egentligen med en större fisk. Men det är jättesvårt att säga vart man fiskar dem. Utan jag får dem i mer växtbälten om man får dem större än vad jag fiskar på nu. Ja. Knepiga att fiska på dem också. Det är asvårt faktiskt att säga hur man ska få dem stora. Fiskar mycket också. Ja, givetvis. För att lära sig rutinen är ju det. Till slut så vet man ju sina ställen man får åka på. Vi kan köra vidare med nästa. Det hänger ihop. Kalle Andersson säger, hej, jag är ute efter monsterabborren. Ja. Ska vi se, det kommer in så mycket så att de försvinner för mig när jag börjar läsa här. Fiskar själv i insjö och undrar då vad du har för... tips på vart man ska leta samt väderförhållanden. Ehm.
vind och så vidare. Förlåt att det stakar sig lite där, men det kommer in så mycket frågor så att den jag läser försvinner hela tiden. Jag skulle säga, det fiskar som kommer göra idag, ja. om man har en insjö, spelar ingen roll, det gäller likadant för sjöar som för skärgården. När det sen börjar kylas av, när det är fortfarande varmt för säsongen, det har varit en supersommar. När väl börjar kylas av alla grundområdet, då försvinner smådjuren, småkrypen, betesfisken, allting från grundområdena. Och ställs oftast på den djupare partierna i sjön. Så ska man ha ett bra abborrfiske så är det där det brantar ner, där all betesfiske kommer vara. Vad menar du med djupa? Det beror på hur sjön ser ut. Det kan ju vara jättesvårt om det är 40-50 meter. Det kan vara för djupt helt enkelt. Det kan vara svårt att hitta dem. Då är det ju bättre kanske att satsa på stora abborren på sommaren. Ja. Men ska man ha här jiggfisket när de trycks fast på botten är betesfisken går djupt. Så egentligen ska man tänka djupet utifrån sjöns förutsättningar. För liksom är 5 meter max djup, då står de ja, där. Då kommer, ja, precis. Ja. Det skulle jag nästan säga. På den här senhösten då. Jag gillar ju fiska. Nu är det september för att vi ska kunna sända lite medan det är ljust. Men det är oktober, november, december som är... Mm. Några speciella väderförhållanden liksom som du tycker är optimala just för? Ja, för det... All fisk är ju mindre skygg när det blåser, det är ingen snack. Mm. Allting kommer igång då, liksom. Alla betesfiskar äter små kräftdjur och rovfisken kommer igång och äter dem. Ja. Ja, lite bättre. Titta! Ja, bra. En bra fisk. Ja, tog den lilla rackarns jiggen. Ja, men det är en bra fisk. Kan det vara jävla? Ja, det kan vara lite jävla. Men jag tror att det är inte... Ja, det kommer mot ytan, så brukar jag jäddaräckarna göra istället. Det är för mycket knyck på den här. Ja, det är en jädda. Ja, ja. Då blev det ett jäddfiskeprogram helt plötsligt. Precis. Ett kombinerat. Kombinerat. Så här, vi har ju tjuvfiskat lite innan idag och innan sändning. Och vi har ju fått några jädder, men inte många. Nej, de är ganska små. Ja. Jag tror faktiskt du sätter dagens bästa jädda. Kanske en... Nej, jag tror att det är en 1,5 kilos kanske. Ja. Nej, jag förstår att alla vill veta hur gör man för att få en stor abborre. Men varje vatten är ju helt unik. Man lär känna sitt egna vatten. Jag kan inte säga så här, det kommer funka alla sjöar. Men sen, först och främst gäller det att det finns stora abborrar i sjön. Det är det absolut viktigaste. Ja. Det finns ju hur mycket sjöar som helst för små abborrar bara. Det är helt värd då. Man ser på konditionen på dem. Om man är riktigt överkurs kan man ju koka ett jäl och kolla tillväxten på dem egentligen. Ja. Jag ska se om vi kan få lossa lite snällt. Sitter liksom... Behöver du en tång? Jag kan göra så här. Kan bara... Har jag en hög båt här, kan jag nypa den över nacken kanske. Slåsten. De här brukar ju sprattla till lite grann. Ja, man blöder, men... Se. Ja. Lite tjock, rackare. Lite tjock på löja, va? Käka någon... Ligger någon fisk där i magen? Det gör det säkert. 1,5 kilo kanske. Kompis. Kan man sen måste vi ju säga... Hittar man de här lite bättre kräftsjöarna så är det ju också... Ja, absolut. Väldigt spännande abborrfiske. Alltså, det är mer lokalt. Liksom. Det finns alltid någon sjö där man bor där det kommer finnas bättre fiskar. Men får man bara 2 hektar i topp, liksom, då lär det knappast simma en kilos bredvid heller. Nej. Det är så... Ja. Jag säger lokalkännedomen. Sen är det lite så att alla stora fiskar, de är ju aldrig någonstans av en slump. Det finns ju alltid ett mönster som gjort att de blivit stora. Ja. Vare sig gädda, gös eller abborre. Vi ska köra... Nej. Jag försöker ta en fråga emellan. Du får så mycket fisk här. Det är vi inte vana vid. Pom, pom, pom. Nästa fråga ligger någonstans här. Som sagt, det väller in. Hej Henke, vad är det för spö du fiskar med? Ja, det körde vi. Det var det här dragonspöet. Ja, det är det du fortfarande använder, va? Ja, jag kan säga att det är viktigt om man ska fiska med... Kroken bara för det. Jag ska peka på spöet. Det är att man har väldigt mycket toppaktion. Att det finns lite ryggrad i spöet.
Om man lyfter upp jiggen som jag gör nu, där så snärtar upp den och sen väntar på droppet, då måste spöet stå still. Om ett svajigt spö kommer det bara stå och gunga med och det sjunker. Och då, när väl spöet stannar, då ligger jiggen redan på botten. Och då hinner man inte se något hugg direkt. Oj, det var en likadan abborre precis bredvid bakom faktiskt. Hela vägen upp till ytan. Så där händer igen. Det här är inte att... att abborren biter av den som man kanske tror liksom, eller att det är jädda varenda gång, utan det här är för... Jag är för ivrig i mina mothugg. Så jag liksom drar av stjärten på jiggen. Så det är inte att den blivit avbiten. Ska släppa in lilla kompisen. Vi får mycket såna här teknikfrågor och Ludvig Johansson säger, hur ska man tänka när man letar efter abborren nu när hösten kommer och temperaturen börjar gå neråt i vattnet? Och många frågor går väl i varann, men det var en, du får gärna fylla i, men det var väl lite som du tänkte gå djupare så småningom nu när vattnet. Jag kan säga, jag går uteslutande nästan efter, först kolla om det finns ett sjökort, det finns inte många sjöar såklart. Så går jag efter ekolodet, ser vart betesfisken står och så ser man oftast, det är svårt att visa på fingret så här, men vad det blir som små bollar liksom på ekolodet precis nära botten. Ser man dem så brukar jag slänga in markörerna och köra över sådana ställen. Så kanske jag har 3 markörer ute, sen fiskar jag av de markörerna. Se om det står fisk runt omkring. Är det mycket fisk till exempel så skar det mig nappa första 10 kasten. Ja. Fiskar med de här. Kör 15-gångs huvud, ett volframtafs. Och se till att man har en krok som är stor nog så att det här gapet mellan ryggen till spetsen kan gå bakom en kinnplatta på nabborre. Jag ska byta till lite större jigg snart. Det här är mest bara för att testa att de är hemma, men det var de ju. De är hemma, ja. Exakt, jag ska kasta åt... Jag provar att dra ett kast åt andra hållet bara för att... Det är inte en liten grop de står i, utan... Här på höstarna, som sagt, när de trycks ner på botten, när det kyls av det grundområdet, så trycks de fast på botten. Sen är det lite olika från dag till dag, vilket lufttryck och vilket djup de står på. När jag kollar på lodet idag, så verkar de stå mellan 4-7 meter. Ja, det är väl ungefär där vi har hittat dem, va? Ja, hade vi kört det här en månad senare så oftast lite djupare. Favoritfisket är i november där det är minusgrader ute, första frostnätterna, kanske lite ny is. Då står de nästan alltid på den djupaste partien, vilket är bra. Yes. Daniel Norlin undrar vad du har för vikt på jigghuvudet. På det här djupet nu så har jag en 15 grammare. Jag skulle kunna fiska med 10 grammar, för jiggen, ska jag visa hur på jiggen där får upp den här lilla, den var inte så stor. Kan jag också säga som idag, när man får mycket fisk, vilket vi ska få såklart, det är svårt att få många och stora. Så tekniken, ja, 15 grams huvud. Hur tänker du liksom, har du någon meterskala för hur du resonerar runt? Jigghuvudsläken? Ja. Ja, gärna 7 grammare, 10 grammare. Då rör sig mycket, jigger mycket finare. Den wobblar fram på ett helt annat sätt. Mm. Ett tungt huvud är ju tacksamt att kasta med. Man känner att träffa botten, men det går ju väldigt stelt liksom, på något sätt. Så jag helst vill jag inte fiska med 15 grammare. Går det att fiska med 10 så är det bättre. Ju lättare desto bättre, om förhållandena tillåter. Ska byta till ett annat spö. Likadant nästan. Bara för det här är redan riggat upp en 3 tummar lite större jigg. Ja. Också 15 grams huvud, fast lite större krok på också. 3 tummar lite större skärt mot den lilla 2,5 tummar. Den håller också emot. Så när jag drar upp den här jiggen och sedan drar ner. Och på droppet ska den bli att suga i den här rackan. Så den håller emot så man får lite längre sjunktid med den också. Sen ska jiggen vara så, eller jigghuvudet här. Tanken är att den ska orka wobbla fram. Liksom. Den här stora skärten gör att den här orkar wobbla fast 15 grammar på. Sen finns det otroligt mycket jiggar man kan köra med. Otroligt mycket färger. Det är liksom ingen... Det kommer finns mycket skräp som inte funkar bra också. Men det finns många bra. Liksom. Fiska in sig på 3-4 modeller. Så har man dem i 5 olika färger. Ja. Så hellre köpa 20 av varje färg än att hålla på liksom med 40 stycken olika jiggar. Ja. Man måste lära sig sin utrustning. Lika med gäddfisket också. Man kan sina beten utan innan. Vi har en ny fråga från Kalle Andersson. Han säger, hej Henke. Jag undrar om fisket mellan skärgård och insjö skiljer enligt dig och i så fall på vilket sätt?
Ja, en grund slättlandssjö, Grumlid. Det är klart, då är det ju helt, då är det som en innerskärgårdsvik nästan. Men rätt mycket sjöar tycker jag, det är samma sak. De sjöar jag provat i Fiskarborg på höstarna. Så då har jag inte kört de här jättegrunda 2 meters åkermarkssjöarna direkt. Då kör man sjöar som är 7, 8, 10 meter djupt. Det funkar likadant. På hösten när det kommer, betesfisken står djupt, och står fisken djupt. Ja. Kolla, ser de på lodet så kommer jag kunna fiska på dem. Så att jag kan, det är alltid svårt att säga att allting är likadant. Varenda skärgårdsvik är ju lite annorlunda än nästa såklart också. Jag tycker det påminner väldigt mycket på höstfisket. Jag tycker att det är... jiggtekniken kan man ta med sig vare sig det är sjö eller skärgård. Det låter bra. Då ska vi se. Ja, vi måste tacka. Så det är hur mycket frågor som helst. Och vi måste också säga att vi kommer tyvärr inte att hinna med alla. Men alla är ändå med i dragningen. Det är inte bara de som så att säga, blir upplästa. Så att vi kör vidare. Ska vi se vad som blir nästa fråga. Det blir så mycket som. Vilken jigg använder du dig mest av, undrar Johan Persson. Med andra ord, har du favoritjiggar? Ja. Ja. Relaxjiggar 2,5 tum om man ska söka fisk, bara få mycket fisk. Om de nappar dåligt så tar de alltid den, för det är så liten. Sen är det 3 tums relax, och sen en jigg som heter Akkara som kör mycket med. Akkara. Jag vet inte vad det är. Det är precis som en kopia på det, men de har lite andra modeller som funkar bra. Och så är de doftjiggar också. Jag kan visa några sådana. De är snarlika, men de har några modeller där som är överjäkligt bra. Ja. Det här var bra lite. Du ska bara drilla klart först. Ja, det var inte mycket drillning med den här. Surfa in den. Så kan det gå när man ska byta jiggstorlek och få en större. Nej, 2 små i rad där. Sen kan jag också säga att det finns en soft foreplay, ja. Lite rackare som ser inte så mycket ut världen när man jiggar med den. Ingen stjärtpaddel, utan den ser skitmärklig ut, men den är grym på att dra fina fiskar. Då det kommer vi osökt in på nästa fråga. Robin Nero säger, hej Henke, vilka är dina favoritdrag till abborre? Ta gärna topp 5 i dina lådor. Oj. Du får bli förutom jigg då kanske. Ja, du var inne på... det absolut roligaste måste jag säga, topp, vad man helst vill ha dem på. Det är klart man vill ha en sommar med över 20 grader i vattnet och fiska poppers. Det är det coolaste. Det visuella hugg, det börjar allt. Men det är ju inte det vi gör nu. Så favoritgrejen, det skulle vara att fiska poppers. Lätt. Ja, det är otroligt kul. Men när det är jiggfisket så tycker jag nog att... ja, så jag sa akarajiggarna, relaxjiggarna. De soft foreplay. Jag har någon ny jigg från Dart som jag provade lite grann som är också riktigt, riktigt bra. Fiskar i stora abborrvatten, det är klart, och då ska jag köra gärna en relax 4-tummare. Alltså en riktig abborrjigg, men det är lite skräp också. Färgmässigt så... Jag har inte kommit ännu, men jag misstänker att någon kommer att fråga det. Det kommer. Jag har sett. Jag har sett ljuset till jag får gillar säga. Jag diskreta naturfärger. Ja. Motoroil som de här. Bruna som går i en grön ton, egentligen mycket glitter. Svart pärlemo, blå silver. Det kommer sen till kladdvatten. Vi ska in i skärgård, det är mycket åkermark. Det kan jag köra mycket med vitt i. Sedan är det med svartvita eller blåvita eller rödvita, det är inte hela världen. Där fisken är för mig, det ser sidan och underifrån. Alla fiskar, de jagar ju, de tittar ju framåt och uppåt. De tittar inte vilken färg det är på ryggen, så det är inte hela världen. Sen kan man få för sig att det är viktigt själv vilken färg det är på ryggen. Och då är det klart, då är det viktigt. Allt fiske handlar om självförtroende. Ja. Det du tror på kommer man ju få på. Andreas Ström frågar, vad rekommenderar du för utrustningen för en nybörjare på abborre? Ska man börja med jigg, dropshot eller spinnare? Vilket är lättast? Det beror på hur nybörjar man är. Är man nybörjare på fiske överhuvudtaget så är det klart att det är skitenkelt att kasta en spinnare och veva in. Ja. Hur bra som helst. Och det är sommartid, det är roligt och det är galet. Man kan köra litet spinnerbait om man inte vill ha, om man har problem med lintvinn. Men det är det absolut lättaste. Alla kan kasta ut och bara veva rakt in. Jigg är inte egentligen
så mycket svårare, men det krävs en helt annan disciplin på spöföring och med lina och mothugg. Om det ska gå bra. Så att det... lite intressant det där med spinnare. Det är något sånt där som man började med själv. Fiskar du någonting med spinnare? Ja, det fiskar med barnen på sommaren. Ja. Kan jag göra det. Mm. Tyvärr gör jag inte det annars, men det är för att jag inte hinner med så mycket fiske mitt på sommaren. Och när jag väl kommer ut, då är det ju gäddfiske för hela slanten. Ja. För mitt abborrfiske, det brukar börja ungefär nu. Det här är ju första passet faktiskt. Man ska fiska in sig på lite. Och sen kommer säsongen framåt här. Så att jag behöver ha ett spö som är ett rappt spö med lite ryggrad. Ja. Som inte står och svajar. Man behöver en rulle med en skaplig linuppläggning. Så att det inte blir en massa pannkaka. Behöver ha tafs tycker jag jämt. Framförallt under jäddrika vatten. Kör en volfram tafs här. Och sen en tunn flätlina. Vi pratade just om volfram här och vi har väl båda erfarenheten att man inte kan bita av den. Nej, och jädrarna gör inte det heller. Nej. Jag har ju fiskat idag och fått otroligt mycket fisk och lite jädrar också. Det är ingen att bli av med en tafs. Vi får en fråga här från en kille som heter John. Han frågar om abborren är god att äta oavsett hur stor den är. Och jag tycker egentligen det är en ganska bra fråga. Nej, men ja, alltså, för att äta fisk ska vi ju faktiskt göra. Absolut. Emellanåt. Vad är en bra matabborre? Vad är... Jag tycker att de är hur goda som helst. De är så här 3-5 hektar. 3-5? Ja, helst vill inte jag för... Jag ska säga... Kärleken till de stora fiskarna så tar jag inte upp en större abborre oftast. Men det har hänt några gånger också. Och jag vet inte. Äter man någon sån här 7-8 hektar så de ser lite matigare ut så... De är inte roliga tycker jag som matfisk. Jag brukar inte äta så. Jag brukar ta dem som är 3-4 hektar. Sen när vi kör lite guider så också så har vi en... En policy. Man kan ta det man kommer äta upp för kvällen eller dagen efter. Ja. Men inte om man ska liksom fylla frysen. Så här kan det bli när man kinkar och följer efter. Så det här är inte ens... Det får man inte räkna. Det är inte regelrätt krokad. Stackaren. Förlåt, kompis. Så kan vi hitta någon lite större nu då. Det kom faktiskt en fråga som ligger helt utanför abborrfisket, men den är inte fel för det. Rasmus Holmstedt undrar, tja, skulle behöva lite tips kring något bra ekolod till en nybörjare. Enda kriteriet är att det måste vara portabelt, har ingen egen båt och behöver flytta runt det. Tacksam för svar. Jag är bra på att svara som har sålt såna här i 20 år. Jag kan säga, jag har värsta... superfeta lowgrounds-lodet i den här båten. Jag har någon 7-tummare bredvid där också. Jag har ett ekolod här framme i båten där jag fiskar också. Så jag har 3 ekolod i min båt. Och ändå är det så att ett ekolod för 1100 spänn är bättre fisk. Det är större skillnad mot att inte ha ett ekolod och ha ett som kostar 1000 lapp. Mm. En skillnad mellan 1000 kronors lodet och det för 35 000. Vad händer här? Nej, lite sant. Vilken felkrokning. Nej, så jag tycker inte att det är... Ekolods absolut viktigaste grejer jag ska göra, det är att tala om vilket fiskedjup du är på. Ja. Vart du hittar kanter. Vilket djup du ligger på egentligen för att veta vilket bete du ska använda. Ja. Du ligger så är det tacksamt, fiskar du vid botten. Fiskar du vid gäddbete kan du fiska på... Är det 5 meter kan du inte fiska någonting som går 1 meter under ytan. Eller tvärtom, i en djupgående rappala när det är 3 meter är det kört. Om du... så jag tycker att... Nej, svartvitt funkar hur bra som helst med en budget. Portabelt är det bara att göra det med batteriklämmer och ett mottrycksbatteri. Det finns ju färdiga portabelboxar. Man kan köpa ganska billiga grejer, det är egentligen det du säger. Ja, också. Ja. Och sen är det som allt annat. I vilken prisklass om man ändå ska... Man kan köpa ett portabellod för 2000 spänn och ha hur mycket nytta som helst av det. Ja. Du kommer se växtbältena, du kommer till och med se betesfisk, abborrar och sånt. Sen blir det såklart bättre och bättre ju högre upp det går i prisläge. Mm. Det blir roligare, det kommer färg. Det gör ingen skillnad egentligen så, men det blir häftigare. Mm. Och mina grejer jag köper, det är ju för... det är så roligt. Jag har bytt upp mig från år till år. Ja. Det är som en tv hemma. Ändå om en 60-tummare är bättre än en 28-tummare. Ja. Sitter man på landet med 14-tummare och svartvit så är man ändå nöjd med sig aktuellt. Ja. Så det är inte så... Det måste inte vara dyrt ekolod. Nej, men säg en 1500 spänn då klarar man sig kanske rätt så bra.
ja, 1500-2000 så får man ett lod som funkar. Ja. Lägger man 3000-4000 får man ett skitbra lod. Alltså verkligen, hör du för någon sån här elitfemma för, jag tror det kostar 4000 spänn. Det är lika bra som min HDS-10 egentligen, för mig. Om man inte ska fiska på havet och stretch och scan eller alla möjliga specialer eller koppla till radar och nätverk. Jakob ställer en ganska intressant... Oj, nu välter jag grejer. Jakob ställer en intressant fråga. Vad tror du nästa trend är inom abborrfisket? Jag skulle säga att det blir abborrtävlingar. Ja, titta där. Precis. Det är på gång nu också. Ja. Jag tror att det är... lite med det här och allt annat, det är ju att tala om och sätta lite fokus på att det finns i andra arter. Det går ju en jättegäddvåg genom landet. Man är i högsta grad delaktig i och driva, men det finns så mycket. Allt fiske är ju roligt liksom, på något sätt. Abborrfisket är det optimala sportfisket. Det är verkligen sport i det hela. Ja. Det är ingen slump. Liksom. Står man här och aldrig fiskar förut har man inte en chans mot någon som har jiggat in tidigare. Gäddfiskaren är fortfarande oj upp en bäst fast du aldrig kastat förut. Så jag tror att det är abborrtävlingar. Och när de kommer, om det blir lite så här riktat på lite större abborrskalor, inte mainmässigt. Då kommer vi också få se finare, alltså bättre tekniker. Folk kommer bli duktigare och duktigare. Från pass till pass, från tävling till tävling. Precis som på gäddfisket, alla bara driver utvecklingen framåt. Ja. Vad tror du internationellt? Jag vet, man är ju ganska duktig i Polen till exempel och andra länder. Vad är trenden där? Är det att man fortsätter att utveckla befintliga fisken eller kommer det några nya tekniker? Dropshot har vi ju så att säga. Ja, dropshot, det händer ju jättemycket liksom. Och det är klart att ska man ha en stor abborre, ingenting som spöar och köra levande löja. Ja. Det är så. Ja. Det är så på gäddfisket också. Betesfisk är ju otroligt bra. Det blir en annan snittvikt. Ja. Men jag vill ju få dem på, jag vill ju lura dem. Ja. Det är min kick. Mera aktivt fiske. Jag vill att det ska vara gummibeten, plastbeten, det ska... Nej, de ska gå på en fint, tycker jag. Ja. Så att, nej, jag tror faktiskt på tävlingsfisket. Jag har sett vad jag gjort på gäddfisket. Och det gör också skillnaden. Alla tycker att de är ungefär lika bra. Så märker man sen på tävlingar att shit, man blir ju frånfiskad. Och då skärper man sig till nästa gång och till nästa gång så kommer det nya metoder, nya bete från genomslag. Jag tror att det kommer bli så, även om kanske inte... Vad gör du nu? Hur tänker du? Vad är det som händer? Nu provar jag egentligen bara en annan färg. Jag tyckte att det var lite... Nu borde nappa bättre. Ja. Faktiskt. Jag ska vara helt ärlig så är jag inte så här helt... helt tokig i färger. Det skiljer lite glitter här eller där. Jag vet inte. Men ibland ska man bara få för sig att jag kör någon som är lite mer lik en löja. Någonting. Det sprätter ju ändå jättemycket ytan här. Ja. Robin Norlén, apropå jiggar, så frågar Robin Norlén, stora jiggar lika med stora abborrar, frågetecken, eller vad är det stora abborren gillar? Det är ju ganska intressant faktiskt, det här med betets storlek. Vi pratade lite grann om det tidigare, men hur tänker du där? Ja, jag håller med. Mm. Färre fiskar såklart på stora beten, men vi får ju många fina abborrar på gäddgrejer. Det finns en direkt koppling liksom mellan storleken på betet, så att säga. Ja, det tycker jag är lätt. Skulle vi kört idag så bara för att få så stora abborre som möjligt så skulle vi fiska större beten. Hur stora jiggar hade du tänkt dig då? Ja, 4-tums relax är perfekt. Ja. Och sållar man ganska bra. Det händer inte så mycket mer på de här små. Utrustningsfråga. Robert Andersson frågar: Hej Henke, vad är anledningen till att du väljer att köra med haspel istället för en multirulle? Ja, det är otroligt. Jag tycker att det är mycket smidigare. Jag vet att bassfiskare och sånt i jänkarna, de kör ju mycket multirulle. Ja. Men jag har... Titta där. Ja, det kläder ni har bara. Ja. Nej, jag vet inte. Jag gillar haspen. Tacksamt. Det blir aldrig något strul. Vi kör lite guidningar mer. Då har jag dem. Jag har ju provat både kört multirulle för gädda och haspel. Kör bara haspel på gäddguidningar också. Men då är det bara... Det är ganska mycket rookie som är ut, så det är lättare att hålla på med en haspel. Men man kastar inte lika långt med multrulle. Inte alla dagar det är så här fint väder ute. Varför tror du att kasta motvind med multi, tycker jag då, även om en jigg är tacksam då. Varför tror du att det är så stort i USA just med multi? För att nästan alla bassfilmer och abborre och liknande så ser man ju sportfiskare, ofta tävlande sportfiskare, och då kör de bara multirullar. Ja.
Det är lite snabbare egentligen också. I tävlingssammanhang? Ja, jag tänker att man sparar lite tid med det. Om jag skulle, ja, vara så här, om jag skulle fiska spinnare till exempel och köra en tävling. Jag tänker att det är bara trycka knappen, nästa kast liksom. Det är, ja. Känslan i multirull är coolare än en haspel. Ja. Lina går direkt in på spolen. Det är, fiska gädda kör ju mycket mer multi än vad jag kör haspel. Ja. Det är det. Men... jag tror inte jag ser aldrig någon som kör abborre med multi i Sverige. Nej, det är väldigt ovanligt. Blir det grejer, alla spöna är gjorda för... Jag gillar att man stå så här med den här vinkeln och stå jigga också. Då måste man ju ha ett ganska långt spö. Jag tycker inte att en sexfotare, inte knappt en sjufotare blir riktigt lika bra. Lyfter med en lina med ett långt spö. Mm. Är det för långt, skulle det vara tiofotare, det blir det lite för svajigt och svårt att få stopp på spöet. Men... Det är nog bara blivit så egentligen. Jag har några små multirullar och kört lite lätt gäddjörk och sånt hemma, men... Nej, jag fastnar bara för haspen när det är lätt. Pontus Eriksson frågar, och nu kommer en sån här samvetsfråga. Vad är ditt personbästa på abborre respektive gädda? Får vi höra nu, jag vet att det är rätt bra. Jag är på 19.30 på abborre och 13.07 på gädda. 13.07. Ännu, just det. Den största är inte fångad än. Som vi pratade om innan, jag drömmer om min 15 kilo, så jag vill ha den på spinn och hemma åt den helst. Ja. Men du har varit med och landat betydligt större fiskar i både din båt och andras båtar. Ja, några gäddor större. Det är väl de, kan det vara en, tre gäddor tyngre än min, tyvärr. Så jag vet inte, jag har alltid drömt om min 15 kilos på spinn. Det är min bästa fisk som jag vill ha. Liksom. Jag har fått massa fina fiskar, alla möjliga arter, så är det den som är, det skulle vara... drömmen. Kanske inte alltid ska få sin dröm. Skinnet Axelsson, en av våra trogna tittare. Hej Skinnet. Vilket är effektivast tycker du? Dropshot eller vanlig jig? Han menar naturligtvis dig Henke, inte mig. Ja, precis. Frågan dig så är det olika. Nej, jag fiskar ju nästan ingen dropshot. Det är tyvärr. Jag hinner inte med att lära sig alla tekniker egentligen, så det lilla jag har provat så har det nappat, fast jag är liksom inte, jag är ingen pro på det. Du har ju bra koll och superbra erfarenheter av det och jättemånga andra också. Mm. Men så för mig så är det ju såklart jigg, men det är bara för att jag inte kör andra. Jag skulle vilja säga så här, att när abborren, om vi bara tar abborre, för jag dropshotar ju nästan bara gös, men när abborren är i stöten så slår jiggen är betydligt mer effektivt. Du fiskar den snabbare, du fiskar den hetsigare, du får mer fisk helt enkelt. Dropshotfisket är mer ett statiskt fiske där du så att säga, fiskar över ett område eller en period under en längre tid när du flyttar ditt dropshotsänke. Nu fick han upp direkt svar på det. Ja, det var ju så himla segt här. Så att det är min lilla erfarenhet av det, höll jag på att säga. Det är den. Men det är kanske, vi får göra dropshotprogram med dig nästa år. Du får fiska dropshot så att... Men det är ju små åt det här hållet, kände jag. Och sen förut också. Jag får dra någon till då, får se om... Inte heller. En herre som heter Fiskmos, säger så här. Många säger att man ska ha ett styvt spö till jiggfiske. Men ditt spö har ju en ganska mjuk topp som det ser ut. Vad tycker du om det? Kan du utveckla ämnet lite? Jag skulle säga att det ska vara snabbt. Alltså en rapp aktion. Det får inte vara en svajmast på det. Det ska vara lätt rappt spö. På det här spöet, tror jag sjunker där då, så är det mycket ryggrad i den här delen. Det är mycket tryck. Så när jag väl krokar och har ett hela aktionsspö, då kommer jag kroka och fastna med spöet längst bak. Jag får inte få fast fisken egentligen. Så jag står i en sån dum vinkel för ett mottugg redan nu. Så när jag drar mottugget, nu kanske jag flyttar drygt meter lina, så har jag kanske 6-7 meter ner. Så det ska vara ett rappt spö som krokar lätt. Ja. Men det behöver inte vara styrt som ett som en påk liksom. Jäklar. Där satt den. Ja, den här tunna känsliga toppen, vad har den för funktion? Egentligen rent visuellt, ja. För att man ska se när det nappar, det är liksom, det är som en, det är inte alla som har kört med en quiver typ på meter direkt. Där var man. Oj. Ett känselspröt. Ja, det ska vara ett känselspröt egentligen. Problemet är bara om du ska känna det bara, till exempel på ett spö, då är man inte lika snabb. När man ska gå upp i ryggraden och sen gå tillbaka till hjärnan, då kommer man vara långsam när man
att det är bättre fisk. Bara för att jag sa att det bara var små åt det här hållet så titta. Vill de visa att... Bra! Det är de jättefina abborre. Oh! Vad har vi där? 6-7 hektar eller? Nej, men det är en 5 hektar i alla fall. 5? Alla gånger. Oops. Ska ta en hälsning till vår trogna tittare i Norge, Erik Wahlman. Ja. Hoppas han noterar att vi får fisk. Hej Erik, är du, om du är med oss så se på den fisken Erik. Ja, det här är faktiskt, de ser så himla små ut, men det här är nog en ja, 450-500 gram. Ja. Kolla hur lång den är. Otroligt vacker fisk. 30, jag vet faktiskt inte hur långa abborrar jag mäter och så ställa. 35 kanske, kan det vara det? Dit, ja. På en tävling skulle jag säga 36 när man kläver upp fenan, men ja. Jag är lite tävlingsskadad på jävla. Hämta farfar. Hämta farfar, ja, det sa alltid Bengt Öster, jag tycker det, var bra sagt av den gode Bengt. Ja, precis, man ska ta sig smulan. Han tog av sig smulan, ja. Det stämmer, och sa hämta farfar. Ja, jäklar. Ja, var jag? Tappade bort. Jo, men med spöt, ja, precis. Mm. Det bör inte vara en påk. Verkligen inte. Det är inte. Det är snabbheten också. Sen är, när vi kör guidning och ska lära ut någon, ska visa jag skulle säga åt. Om man inte har liksom full kontroll på sin spöföring, ska jag visa hur man ska fiska egentligen. Ska se. Jag höjde ju på vägen ner bara för det. Jag brukar sätta spöet i händerna. Lutar mot kroppen, fixerar armen i en viss vinkel och sen bara veva på lite snabbt. Man skulle veva igång något lite positivt och sen stanna. Det brukar lättare att hinna med. Träffa botten, veva upp. Jag ska inte hugga bara för det. Jajamän. Ja, nu höjde ju... Jag inte ens såg hugget, det var ju lite tråkigt. Ska visa hur det funkar. Men grundtank, då är spöet still. Med 15 grammar och det kanske är 5-6 meter där borta. Tiden det tar när man drar upp jiggen innan den träffar botten. Det kanske är, jag inte vet jag. Sen är det till och med krokat under här. Jag får inte räkna. Kan då? Oj, kompis. Så. Abborre kan man alltid greppa framifrån så man inte får de här rackarna eller de här i handen. Det är så kort sjunktid. Ja. Man lyfter upp jiggen, det är svårt att veta i vattnet om den syns på filmen. Men man lyfter upp den och så sjunker den ner. Och där lyfter upp den och så sjunker den ner. Då hakar sig såklart när man gör så här. Så den här lilla tiden när man stannar och sen sjunker innan den träffar botten, det är då den brukar hugga. Står man och rycker lite grann som vi gör nu och inte har koll på grejerna, då kommer jiggen vara på botten när man väl stannar spöet. Då kommer man aldrig se själva hugget. Så det är bättre att bara fixera det. Och just som vi fiskar idag så är det ganska viktigt ändå att ha bottenkontakt. Ja. Nu hugger kanske 80-90% av fisken på droppet. Fiskar i november-december, då finns inte att de hugger någon gång. Nej. Fiskar lite kräftsjö eller så här grumliga vatten, då kan ju släpa fram jiggen på botten. Då går de ju bakom och så suger de in den när den stannar istället. Det är precis tvärtom med den här tekniken. Man måste ju kunna lite olika tekniker i andra olika vatten. Jag skulle visa hur man gjorde det här. Ja. Det är mycket, mycket lättare att ha spöstopp. Där var ett tydligt tugg, men nu visste jag bara för det. Jag ser en spötopp. Sen är jag förstärker den där rörelsen. Det brukar i alla fall vara lite effektivare. Men det är otroligt många vi är med ute på guidningen. Alltså. Ja, känns som de fångar 3 abborrar per år. Så kul, och så lär man själva metoden där. Jag vet inte om lär man kameran... Ut, lär man ut metoden. Ja. Och så åker de ut och fiskar i sina vanliga hemmavatten. Så ringer de veckan efter och bara, vet du vad, det är helt sjukt. Jag drog 50 abborrar utanför bryggan. Jag har aldrig fått en fisk. Nej. Bara för att det är metoden i sig liksom. Det var så kul, jag vet inte, jag hoppas att kameran fångade den. Man såg väldigt tydligt hur spötoppen darrade till. Och det är klart, även där med inte 15 grams huvud, men jag har 10 grams huvud istället. Det kommer ju såklart logiskt ta lite längre tid innan jiggen träffar botten. Mm. 7,5 grammar som jiggen rör sig jättefint tar ännu längre tid. Nu när det blåser här lite skulle jag kunna köra 10 grammar egentligen. Då ska vi se. Då ska vi ta en fråga till.
Då ska vi hitta tillbaka. Som sagt, det kommer frågor hela tiden. Det är jättebra. Att Ali Mäki undrar, hur riggar du jiggen när du när fisken bara hugger på skärten? Använder du stingerkrok? Ja, är jag riktigt kinkad, då går jag bara oftast lättast. Det är att jag går ner i jiggstorlek. Ja. Där fegar jag. Kör en 4-tummare så tycker jag fan vad de håller på och bara drar i skärten. Och har så. Då kör jag en 3-tummare eller till och med 2,5-tummare. Då missar de aldrig egentligen. Fiskar jag fortfarande stora borrar och vill ha dem, på 4-tummarna alltid en stinger. Jämt på den. Det är ju så pass långt bete så även de kan till och med missa. Liksom. Men de är otroligt skickliga, abborrarna, på att suga in jiggen. Är det något speciellt man ska tänka på stingerstorlek? Eller på storleken på kroken eller modell? Eller? Ja, att det matchar jiggen såklart. Ja. Men inte, det behöver inte vara någon jäddkrok direkt. Liksom. Nej. Det här var titta. Klart, jag tänker att fokus skulle vara på spötoppen bara för jag tittar där hela tiden. Men det var verkligen så här, för smack liksom, när man stannar upp. Jag tänkte att det är lite lättare att förstå tekniken mot när jag står liksom och snärtar upp jiggen. Ja, och säger det igen. Jäklar vad vackra de är. Ja, lite bättre. De är ju fina som helst. De här. Ja. Tanken är ju precis som här, att när man krokar den uppåt så här, smack, att de ska sitta uppåt. Jag satt ju stenhårt på för det. Sådär. Coola orangea fenor. Alla har ju, de står ju lite still, de har ju små. Jag vet inte vad det är för någon djur egentligen på dem. Det här kan bli mycket när de står still. Det kan till och med bli samma maska som är på gäddor annars. Otroligt coola fiskar. Drar som en lön när man slänger i dem. Ja. En helt annan fråga. Mm? Renato Ressa undrar. Han säger, hej Henke, har du provat att flugfiska abborre någon gång? Flugfiska abborre? Nej, faktiskt inte jag. Det kan man... jag tycker att det är konstigt. Men jag har lite kompisar som inte gör annat än fiska med fluga. Ja. Var det än är liksom. Och där är samma sak, binda små poppers för det eller köra streamers. Det är skiteffektivt. Gäddfluga är ju väldigt populärt. Niklas Bauer och andra har ju varit stora profeter. Det kanske, vi kanske får se abborrfiske också så att det växer. Ja, kör man kvällsfiske, det är hur kul som helst att köra ytligt fiske. Ja. Det måste vara jättetacksam. Men jag är inte... Jag har väl bara typ 4 flugutrustning hemma, men jag fiskar ju aldrig med dem. Nej. Med 3 barn så... 3 barn och 2 jobb är knepigt att hinna med. Ja. Men det är coolt. Allt fiske är roligt. Det finns inget fiske som är finare än någonting annat fiske. Eller som... Jag kan tycka att det är kul att fiska strömming till och med 10 metret. Ja. Liksom, jag kan inte tröttna, jag kan inte tröttna på det. Och det är lite som idag när vi väljer att fiska mängd framför storlek egentligen. Mm. Så jag kan inte låta bli att försöka få ett hugg till. Liksom. Tänka, nej, men nu en till och en till. Liksom. Nappar inte framförallt. Nu fiskar jag ju själv, men fiskar man 2-3 man i båten och vill man inte bli frånfiskad. Nej. Det finns ingen roligare än att köra en tävling. Tävling mellan varandra på det. Och kanske inte bara på mängden, utan inte så, räkna de 5 största eller någonting. Och man vill inte bli frånfiskad. Nej. Jada ser det från dag till dag. Apropå det så fick du en personlig fråga nu här. Johan Jörkfiskaren Larsson frågar, fiskar du helst ensam eller med sällskap? Är du en sån här kille som åker ut själv och gnor tills fingrarna blöder? Eller är du en social fiskare eller båda? Eller? Ja, jag känner ju båda modellerna faktiskt. Ja. Jag kan säga att jag åker aldrig ut själv. Nej. Men jag vet inte, det är... Det är klart, rent krasst när det är riktigt, riktigt hett så det får ju alla fiskare åka ut själv och det är så här skönt efterdragsfiske på gädda. Men nej, jag har gärna folk med i båten. Ja, en social fiskare. Ja, och gärna 3 tycker jag. Det blir bra. Jag ser det som ett teamwork mer än för mig själv. Det ska vara roligt att slänga lite käft. Och är det bra fiske så ja, då garvar man ihop och bara jublar och gläds ihop. Är det surt fiske så får man prata om... Gamla stories som förr, typ. Ja. Alltid något att göra. Sen är jag inte tyst så ofta heller. Faktiskt.
Ja, det skulle vara tyst en hel dåligt... dag om jag skulle ut och fiska själv. Nej, hur ska det gå? Jag har aldrig provat. Man får så dåligt rykte när man pratar med sig själv. Så ja, det är också. Framförallt om du hörs över fjärdarna. Liksom. Men nej, absolut gillar jag det. Jag gillar att fiska med mycket olika personer också. Jag tror att ska man lära sig allting om fisket själv, då hade man inte kommit på att man kan göra krok av en benbit ens. Nu händer någonting som är ganska typiskt för abborrfiske. Det här lite större jiggar håller ju lite bättre. Men annars så att man drar av de här rackarna. Jag tror inte ens det var den här. Jag tror du drog av den på hugget som var innan. Ja. Ibland hugger de när de är trasiga ändå. Men det är talanglöst när de är trasiga. Ta en ny. Kristoffer Hellsten undrar, vilka är de naturliga ståndplatserna för borren, för abborren? Vad bör man ha som utgångspunkt när man söker dem? Då kan vi ta höstfisket. För jag har varit inne på det lite grann tidigare. Egentligen så... Men... Säg att du kommer ut på ett helt nytt vatten och då slår du på ditt ekolod. Mm. Det beror nog på när på året. Men skulle jag byta om du skulle kasta pil på tavlan och säga hej, imorgon så ska vi vara vid Värmdö. Ja. I den här viken, ja okej, då åker vi dit. Då skulle jag lätt gå på ekolodet. Ja. Kolla vart jag hittar betesfisken någonstans. De är inte rovfiskar, de är där maten finns. Ja. Det är egentligen, det är lätt att säga så, men så är det ju faktiskt. Så är det med gäddor och gösar och allting också. Bortsett från lekperioden såklart, då beter de sig inte helt normalt. Men de är där de ska äta helt enkelt. Så där betesfisken finns, där kommer fisken vara. Ibland kan det vara stora löjstim, så är de precis i kanterna bredvid liksom. Men det är klart att de är på strukturer också. Det är bara senhösten som de är på de här slätbottnarna. Allting, grynnor blir en struktur. Det kan till växtbälten, precis utanför växtbältena. Det är någonting som håller betesfisk. Eller föda åt dem. Så att jag skulle leta efter struktur på botten. Så att det är... Sen det blir vissa grejer som vi fiskade innan vi åkte hit nu. Mm. Ankring in innan, då fiskade vi ett sund. Det var väldigt spännande. Miljoner med löjer, det var helt galet. Det var ju 2-3 meter djup, växte överallt. Körde 7,5-gramsskallar ovanför gräsbältet. Och där stod det ju obegränsat med fisk. Ja. Det är svårare. Tänkte jag, ska vi filma lite grann? Då kommer man inte hinna se droppet ens. För de kastade ut så satt de nästan direkt. Liksom, där. Ja. Vi fiskar lite djupare idag. För att här är också en sån här, vad ska man säga, en fördjupning, en fråga från Fiskmos igen. Mm. Fiskmoes, jag säger Fiskmos. Att, vad är vanligast under ditt fiske? Är det att du ser hugget via toppen och linan eller att du känner det? Alltid att, jag var inne på det förut men jag villar bort mig som jag brukar göra när jag pratar. Det är att ögat registreras mycket snabbare. Det du hinner se så här, och så gör du mottaget på en gång. Mm. Ska du känna sig spötoppen, gå iväg till handen, så upp till ryggraden, sen ut. Då är man ju, inte vet jag, om det är en halv sekund eller inte, men man är för sen när man känner det. Ja. Och nu är inte jag någon vass pimpelfiskare, men de som är pimpelfiskare, jag tycker det påminner väldigt mycket. Ingen pimplar, kollar på kompisen och känner i spöt och krokar en fisk. Det är kört. Mm. Du måste titta på linan och se vad som händer. Ja. Och när linan, dunk, den där lilla grejen, var det nu bara en förnimmelse av att det har suttit någonting. Det är då det krokar fisken. Det är samma sak med det här. Det får inte... Nej, en del, framförallt med sådana här grejer nu, så känns det ju tydligt. Fiskar med lite halvdana fiskeprylar, då känns det ju aldrig spöt. Men då är det bara linan. Jag har till och med så långt. Nu har jag bara... Nej, minst tappar jag. Nu har jag bara ljuslina på de här. Mm. Slumpade bara så i morse. Annars har jag till och med olika färger på en del rullar. Beroende på vilken himmel det är. Idag är det ju jättetacksamt. Det är mulet och mörkt. De ser ju linan hur bra som helst. Ja. Men om det är gassande solljus. Alltid solglasögon såklart. För att kunna se några konturer. Det gäller att peka med spötoppen någonstans. Man kanske hittar liksom något träd och titta på och se linan lite lättare. Eller hitta någon mörk moln eller man står på visst håll. Det kan vara värt att ankra om båten som har kommit från rätt håll också på dem. Men synen, lätt. Ja, synen är lätt. Mm. Det som skiljer när man är ute och fiskar. Om man inte säger någonting där det ska hugga, ska ju polarna göra precis likadant. Men om man inte vet vad man ska titta efter så är det kört. Ja. Och då är det bara känslan kvar och då är man helt rökt. Jag vet inte hur många som blir helt outfishade. Men jag är ju en snäll själ så jag låter det bara hålla på en halvtimme. Jag kan skicka en hälsning till Pierre, min guidekollega. Jag var ute i skärgården för 6-7 år sedan kanske. Jag skulle visa honom hur det funkade och ankrade om. Hittade ingen fisk. Och sen när jag väl hittade fisken så drog
Det var typ så här, vi kastade åt samma håll, drog 7 fisk på 7 kast. Han har inte ett pet. Så han är lite hetsig av sig, så han sökte tag mig i kragen och bara, du talar om hur man gör! Nu säger du hur man gör det! Så fick jag sätta honom och göra jiggskola. Det är klart första kastet satte för honom. Så är det klart liksom. Det är ingen jätte-high-tech liksom. Nej. Eller tro på det man gör också. Ja. Och fiska mycket. Ja, ja, absolut. Mm. Per Ljungdahl frågar, vad tycker du om minijörk för abborre just? Är det någonting som du kan tänka dig att, så att säga, använda aktivt och använda för att jaga abborre? Ja, alltså, egentligen. Skulle jag fiska, skulle jag inte byta abborrfiske och gäddfiske krocka på sommaren, så skulle jag verkligen göra det. Det är hur kul som helst. Ja. Men jag tycker ändå att åka ut och de inte är bottenbundna, så fiskar jag med små djupgående wobblers eller små salmohornet eller små rappalas eller någonting. Det är skitcool att fiska wobblers. Ja, bara kasta ut, bara veva, så det blir såna brutala hugg. Och väldigt effektivt emellanåt, ja. Så att det lär ju funka, jag tänker på hur många feta vore på Buster York och så här. Kör vi... Oj, jakt också, hör jag. Nu jagar abborren här. Kör vi... inte vet jag, Kalmarsund, Västervik, ner och sånt. Det är ett helt annat snitt på abborrarna. Då bränner vi på bra mycket fisk när vi kör gäddgrejerna. Får vi fina abborrar som helst. Ja. En teknik- eller metodfråga i stort kan man säga. Mm. Jonas Bensén undrar, när du jiggar abborre, föredrar du att ankra med elmotor eller kör du klassiskt ankare eller driv med vinden? Mm. Ja, jag har, nu är det helt vindstilla ute. Ja. Jag har en elmotor med iPilot och hela baratten, men jag ankar alltid. Det gör jag på allt seriöst gäddfiske egentligen, för sig också. Ankaret är oslagbart. Ja. Fiskar jag spinnerbait och kör jag liksom ekolodet i och kör drivankare bakom och ankar nästan aldrig på massa gäddfiske när det är varmt i vattnet. Men på sånt här fiske, för att få kontroll på lina, var man ska ligga och driva och båten ska snurra runt, så alltid ankare. Så på den frågan så måste jag säga att det är den klassiska. Japp. Se till att man har bra ankare. Bra ankare? Ja, ja. Man kan inte ha... Titt som tätt är ute med polare som har en liten blyplätt på 3 kilo och man driver bara runt överallt. Ja. Det är talanglöst. Det var en lite kul fråga. Jonas Bensén frågar, brukar du måla dina jiggar med doft- eller färgpennor som till exempel den gode Albin Charge gör vid sitt radikalfiske efter gös? Ja, vad ska jag säga? Då var vi inne på doftmedel också. Ja, precis. Ja. Jag tänkte säga, jag struntar i det. Jag tycker det är ascoolt med doft efter abborre när det är kallt i vattnet. Det kan verkligen göra skillnad. Det kan vara doftjiggar kan också vara helt brutalt bra. Jag vill inte bara köra med det nu, för det blir som överkursat i någon magisk spray där man får fisk, utan det behövs inga konstigheter. Nej, idag annars, idag är vi doftlösa. Ja. Ja, ja, nej, alltså, marinera jiggar i en jiggpåse. Sticka dem lite med någon nål först innan så att det blir, så det suger åt sig, så får ligga där en månad. Men det är ett skitbra tips. Precis. Så jag kör gäddtävling, ska jag bara köra, eller abborrtävling, då är det doftjiggar som gäller. Ja. Framförallt när det är kallt. Ja. Det är så här varmt och hinner du med en till toj i alla fall. Är det några speciella dofter du tänker? Nej, alltså jag har kört lite gulpspray. Jag har kört Fishmania-grejen. Bombix tycker jag nog att det är det som jag har fiskat bäst på. Mm. Jag har gjort jättemycket konstiga grejer. Jag kört, körde mycket göstrolling förut. Och då körde jag i en klarvattensjö nattetid. Sista timmen på ljuset egentligen och första morgontimmarna. Då sprayade vi betorna med en sån bombixspray, lät den torka in innan, och så körde jag halva sidan med sprayade beten och halva utan. Ja. I, det kan ha varit 20 pass kanske. Mm. Så vi fick 72 gösar och jag vet inte vad, 75% som tog på den sidan som var sprayade. Fantastiskt. Ett, och då var, jag tror det var en fisk under 3 kilo. Så det var ett ganska bra urval på det, det var, kan inte bara vara slumpen. Följer efter det här klarvattnet, lugnt, jättesakta trolling. Så att, ja, jag tror definitivt på doften, men man ska inte ha övertro på sådana grejer. Måla jiggarna gör jag för att det är så himla roligt. Mm. Precis som att det byter en jigg fast det kanske inte ens behövs ibland. Så. Kan få för sig. Gäddbetet kan få för mig helt plötsligt att den där lilla pricken på betet gör skillnad. Så byter jag. Ja. Och tron försätter berg. Men det är mest för min egen skull. Och självförtroendet, vill jag på säga, ja, som vi pratade om. Ja. Men jag har kört mycket laxtrolling förut.
eller mycket trolling överhuvudtaget då. Men bara efter sådana arter som inte funkar så bra att ligga och spinnfiska på. Och där ser man ju skillnad. Har du 10 beten ute, det är inte en suck att alla 10 beten får fiska lika random. Det är skillnad på beten också. Ja. För att man tillskriver det alldeles för mycket tycker jag egentligen. Det är inte liksom det som kommer att avgöra. Men det är inte oviktigt heller. Och det är ganska intressant. Vi har ju ganska bra fiske får man ju ändå säga. Och jag tror vi har fått fisk på i stort sett alla möjliga uppkomliga färger idag. Ja. Brunt, motor oil, grönt, naturfärgad, nästan löja. Ja, det har inte varit. Jag tycker de mörka färgerna var lite bättre. Ja. För det är mörkt ute också. Det hade varit soligt att ha kört med gulare färger. Men också alltså med sån här random om det gäller att fånga fisk. Så kan man ha alla möjliga ekolod, elmotorer, specialspön och rullar och doft och sånt. Men absolut viktigaste jämt, det är ju att fiska där fisken står. Ja. Det spöar ju allt. Sen kan du vara världsmästare men du får ingen fisk i Eriksdalsbadet. Nej. Utan där fisken står, absolut viktigaste. Och sen presentera ett bete på det djupet där de står. Sen kan betets gång ha skillnad också. Och storlek. Och sen när nere kommer färgen. Fast man står i butiken, som jag ändå har, såklart, då tittar man ju först på den där. Då är det liksom, då är det bara betets färg som gäller egentligen. Men det är ju prioritering 5 liksom. En ny fråga. Tobias Forsman, det här är också... Jag säger att frågorna är intressanta. Alla frågor är intressanta. Ja, men det här allt som är fiskerrelaterat. Ja, det här är en sån här som kanske är lite het också. Tobias Forsman undrar, eller säger, mycket tal om att alltid hålla abborren under buken vid mungrepp. Har du märkt att de skadas om man inte gör det? Det är svårt om man inte har simmat ner och snackat med dem efteråt. Men när vi har dem i... Det kanske är en storleksfråga. Ja, de har haft det med sump någon gång så här, på några kompistävlingar och sånt. Jag upplevt att de är rätt tåliga liksom. Det är som en liten gädda. Man kan nypa med nacken, koka loss den, dra den, bara tjong! Men med all större fisk så inte bara att man har större respekt för dem, utan då är det ju mer tyngd såklart. Det är ju fysiklagar liksom. Jag skulle aldrig lyfta en, inte vet jag, skulle inte ta en 1,5 kilo abborre liksom med bassgreppet och bara, wow liksom sånt. Så då skulle jag stödja en definitivt med buk. Men på en 200 grammar här känns det som att, nej, jag kan ingen belägg för att det inte funkar så. Men jag snackar med Tobbe Fränsta mycket om gäddorna och catch and release-studier och sånt de gör så att det ja. Fisken är rätt tålig på det. Liksom. Tobbe är ju fiskevårdsansvarig på Sportfiskarna. Mm. Jobbar ju mycket med biologi och fiskfauna. Han borde ju ha koll. Ja, det är lika. Men det är ju med, känns som all stor fisk är lite känsligare. De har kämpat hårdare såklart. De har dragit på sig kanske mer mjölksyra. De kanske blir vägda eller ska bli fotade lite mer så de är uppe så mycket längre tid. Ja. Så det gäller ju verkligen att tänka till före fångsten. Så det gäller att vara beredd på att det alltid kan hända. Skulle jag dra på en 7-8 kilos gädda här och vi skulle vilja ha någon vikt på den eller ha någon cool filmsekvens. Då är stora gäddhoven färdigtacklad från början. Då skulle jag låta fisken stå i hoven efter hovat den. Jag ska plocka fram en våg eller kamera eller titta. Därifrån lyser den. Då sätter vi oss här. Perfekt. Är du beredd så lyfter man upp den. Ofta i hoven eller så tar ett jälgrepp och stöder den i buken. Tappar snabba bilder. Och skickar in på andra sidan sen. Och se till att den är på rätt köl. Ja. Det funkar inte att få upp en fisk och sen börja leta efter alltihopa. Då är det kört. Med stora abborre också. Det är någon måtta får det vara på hur länge den kan vara uppe. Här kommer en fråga om abborre och ljud. Mikael P. frågar, gillar abborrar rasselkulor? Finns det jäggskallar med rassel? Vad tror du om ljud och abborre? Jag tror faktiskt att det finns jäggskallar med rassel. Jag har aldrig fiskat med det. Jag har kört jigga med rasselkammar i jättemycket håll på. Uh-huh. Alltså någon Savage G med någon rasselkammar i stjärten där förut. Och... Nej, jag tror att de gillar ljud. Kolla på en sån här ettrig... Clacking rappar de heter från Rappala som man hör när man vevar den bara. Det funkar ju bra. Men bevisligen funkar det utan ljud också. Ja. Så att jag provade förut och körde mycket. Jag körde kvällsfiskast på en Starlight, trycker in det så att det ska bli lite lysande och sånt. Det nappar men det, nej. Jag ska prova åt andra hållet nu. Det här är också en sån här grej som lite biologi eller abborrens beteende.
Mikael Öberg frågar, vilket är det största betet du fått abborre på när du till exempel riktat fisket mot gädda? Man hör ju mycket historier om... Ja, precis. Ingen jättestor tror jag inte. Westins jätte kanske är största. Ja, det är ju en ganska manlig båt. Det får få en hel del abborre på den. Storsalt får man ju såklart en del på. Fått på 30-kärdarna. Fiskar inte mycket större bete än 30 cm egentligen. Nej. Så det är klart att de kan glupska i. Pola fick en i Kalmarsund på Hellhound på 1,8. Så det är ju... Ja, de är stora inte blyga ibland. Nej, de kan dunka i liksom på det. Kör man som värtan eller värtankupp, det hoppar ju alltid upp lite kilosabborrar på bustjörkar eller storsalt också. Där är de ju verkligen inte nödvända liksom på det. Och är det så, hade jag vetat att det var lite mer större fisk här, då skulle jag ju lätt kört surrig ändå för att sålla ut liksom, så att de stora hinner fram. Gustav ställer en fråga här. Önskar en genomgång av abborrfisket under årets perioder. Det hade varit toppen. Framförallt på våren har jag själv svårt att finna abborren. Vi kan ju bara ta några korta tips just för vårfisket, hur man ska tänka. Mm. Då får man ju försöka helst genom att veta vart de leker egentligen, vilka kanter de brukar stryka på eller vilka vikar de går in och leker. Då är de ju inte alltid... Jag fiskar ju all rovfisk där jag tror att de ska vara för att det finns mycket mat där. Ja. Men på våren så är ju både gädda och gös, abborre, de är ju annorlunda. Det är ju på ställen där det inte finns någon mat för dem kanske. Mm. Så mitt vårfisk har haft en del skärgårdsfisken som varit helt otroliga på abborre. Det har varit att skrapa jiggarna i botten inne på liksom... i väldigt närheten av deras lekplatser. Mm. Så det kan ju se olika ut. Liksom. Det kan vara gräsbottnar som de leker på, som många gånger ställer här i skärgården. Det kan vara väldigt mycket stenbotten som det är en del sjöar. Men mycket, mycket lugnare fiske. Mycket botten, otroligt botten när det bara släpa fram dem. Sävligare helt enkelt som all fisk är när de är, det är kallt i vattnet. De är romstenna. Men jag tycker att det är svårt. Ja. Jag har några ställen som är otroligt bra vårfisken på. Men överlag så är det mycket, mycket knepigare. Så jag fattar inte alls vart de är. från det sådär i maj, juni, om det är fint väder, det är klart att komma upp och börja jaga ytligt. Liksom. Mm. Då kan man göra skitkul fiske på det. Vad söker man dem då? Nu har vi kommit in på sommarperioden. Ja, jag kör ju mest sund där det är mycket löja. Ja. Ja. Eller nu är försommar tänkte jag på. Liksom. Sommarperioden så är det... Grynnfiske tycker jag är roligast, friliggande grynnor. Där det kan vara en grynna på 1, 2, 4, 5 meter djup. Mm. Men alltid grynnor nästan då kör jag på sommaren. Fiskar de få gånger inne i Mälaren tyvärr. Fiskar jag abborre in i stadsnära till exempel, då kan man ju ha världens flax och ta hjälp av måsarna, köra måsdyk. Ja. Och alla lite flyt med det. Men klassiska egentligen uddar, sund, grynnor. Det låter som alla har repeterat i 30 år, men så är det liksom. Mm. Och någon sa någon gång att 90% av fisken står på 10% av ytan. Och de är ju inte överallt. Även som här nu när vi inte ens har flyttat oss så är det ganska bra med fisk. Ja. Så kan man inte bara lägga tankar överallt här utan lätt kolla på ekologi och ser man vart de är så är de ju där. Mm. Men vi körde ju runt här. Det är mycket löjst, men ingen abborre på många ställen också. Återigen, ekolodet är ett väldigt bra hjälpmedel. Ja. Mm. Jag vet inte hur vi ligger till tidsmässan. Jag ska släcka upp ankar lite snabbt. Flytta oss lite bit bort och visa hur det kommer se ut på... 22 minuter kvar. Ja, jajamän, det tycker jag. Det går snabbt. Och vi pratar lite under tiden. Ja. Nu har vi ändå... Vi låg och fiskade här lite tidigare innan och testade av också. Så att... Så vi provar på lite nya kast. En fråga under tiden. Ja. Kocken frågar. Nu på hösten och framåt så kan ju abborren följa betesfisken till rätt saftiga djup. Mm. Vilka djup väljer du att avstå ifrån? Alltså när det gäller simblåsa och såna här saker. Vad går liksom din gräns? Jag tror inte att jag otroligt sällan djupar än 10 meter. Någonstans 10 meter brukar vara stoppet för det liksom. Får man en fisk på 10 meter, den bara tjong, drar iväg på en gång. Ja, de brukar vara ganska pigga. Vet jag inte, när man har fått någon när det varit lite djupare, man provar att kasta ut. Men jag brukar leta dem i sjö eller fjärdar där det inte är djupare än kanske 12-14 meter överhuvudtaget. Mm.
kan de liksom inte riktigt, riktigt försvinna. Jag kan fortfarande fiska på dem. Jag kommer hitta dem. Ska vi se då om vi kan kolla på att... på lodet var de kommer vara någonstans. Så en sån här teknikfråga som kan vara lite intressant. Andreas Holmström frågar, upplever du någon skillnad i fisket beroende på vilket tafsmaterial du använder? Har själv fått för mig att det hugger mer med fluorkarbon som tafsmaterial än ja, någon form av metall. Ja, jag kan det vanliga så här, klassiska gäddtafsar förut. Det är alltid värdelöst att jigga med. Ja. Jag trodde aldrig man kunde jigga med någon ståltafs i huvud taget. Bara på det. Knyta direkt förr i tiden med nylon. Det var ju så man fick mest fisk. Men tack vare jigguren Tommy kan man säga, med Wolfram-tafsarna. Han garanterar mig att det inte gör någon skillnad. Så kör jag nästan bara lov efter det. Wolfram? Ja, med tunna, jättesmidiga, håller väldigt bra, väldigt små, runda betaslås. Jiggen verkligen dalar fram. Här kan vi se abborren på ekolodet faktiskt. Då får vi kolla. Där. Vi ser, kan vi nästan köra tillbaka så att vi hinner se den. Får du beskriva vad vi ser här? Nu kommer vi här bortifrån när vi drog upp ankaret. Kommer vi upp. Nu vekar jag ut lite grann. Man ser i alla fall de här små bollarna som är här. Det är fisk som står tryckt på botten. I det här fallet, bara rent erfarenhetsmässigt, vet jag att det är abborrar som står här. Så jag svänger ut lite grann och ser om det kommer mer. Det räcker med en sån här liten struktur. Men det vill ju till att bara ha sett hur botten ser ut när det inte är stora abborrar här. Och det här på sommartid när de inte står tryckta på botten. Och de vet att det precis är slätt. Det kan ju vara braxar, idar, allt möjligt. Bara för det så var det inte lika mycket fisk här nu som det var när vi körde över det här förut idag. Men det var nog snarligt här i alla fall som det var otroligt mycket fisk när vi körde över förut. Ja. Du slängde i en markör. Kan jag visa den på kameran, sån här. Fiskar jag djupare så använder jag de här. Lite rullbly, kastar ut och den här rullar upp sig. Markerar ut vart jag ser intressanta grejer. Så man kan slänga ut 3-4 stycken. På en grundtopp eller på ett betesfiskstim eller på ett abborrstim. Och sen åker jag fiska mot dem. Då har jag någonting att kasta emot och ser precis vart de verkar vara någonstans. Då slängde jag där, det var 5 meter djupt. Och det var precis började branta upp mot gräset innanför. Ska jag slänga i ett ankar så jag kollar om... Det här var bra brusankare. 7,5 kilo stoppar allt. Ska vi se. Så att hade vi som planerat från första början när vi pratade om det här kört sent på säsongen, då är det korta dagar och vi då man kunde ha sett otroliga koncentrationer av betesfisk och abborre. Ja. Det kan vara helt tomt på ställen som håller fisk nu. Man kan leta halva dagen innan man till slut hittar bara shit, här är de. Och då blir det galet fiske faktiskt. Apropå det, galet fiske. Joel Eng, Lillglåmen kallar han sig, undrar hur många dagar på ett år som du fiskar. Hur många fiskedagar får du tror du? Ja, jag säger familjen ju. Ja, exakt. Jag är skild. Ja, hoppsan. Men innan dess och innan 3 barn så snittade jag drygt 100 dagar per år. Ja. Jag hade som mål att fiska 1000 timmar fisketid varje år. Ja. Det var liksom det var ett kärngäng som var helt galna på specimen fiskar, kör allt möjligt sånt och då 1000 timmar det kändes att damen. De har lagt ner mycket. Jag tror att ett arbetsår är väl 1800 timmar kanske. Oj, och jobbar heltid. Så då får man ligga i en del. Så nu i år... Ja, jag säger att det kanske kommer ha... Ja, inte mer än 50-60 timmar. Eller 50-60 dagar menar jag. Tror jag inte i år faktiskt. Men det är lite avhängigt hur bra jobbet går. Målsättningen, det är klart att det får det funka så bra så att jag jobbar 4 dagars vecka istället för 6 dagars vecka som jag gjort förut. Är det målet? Ja, absolut. Mm. Det var egentligen, jag har haft några bra säsonger nu så att det var målet egentligen och planen i år.
Men det blev vi nästan tillbaka till 6-dagarsveckan istället. Där ser man. Det är angenäma problem. Ja, mycket att göra. Ja, det är ju bra som helst. Conny Skräcken Johansson undrar, har du testat Alabama Rig med relaxjiggar? Måste ju vara vansinnigt, säger han. Ja, jag har faktiskt inte gjort det. Men det lär det vara. Säkert helt crazy. Ja. Det var klart ingen fisk, eller så är det lite sen. Jonas Bensén, eller Benson, undrar, hur mycket påverkas abborren av vind? Följer de vinden eller går de emot den? Tänker du någonting i vindtermen när du söker fisk? Nu blåser det ingenting, men den lilla vinden vi hade förut idag så låg det på en kant. Ja. Allt fiske är så gott som uteslutande fall fiskar jämt där vinden har tryckt på. Ja. Det blir lite strömkanter, det känns som att det rör runt lite grann. Det är lite mer vågor som bryter solens... Alltså bryter vinklarna från ljuset så att de inte skyggar lika lätt. Så jag fiskar alltid på landsvind. Det är senhösten jag kan fiska i lä. Eller orkan liksom. Men alltid där vinden trycker på de kanterna. Det är nästan alltid där man hittar betesfisken. Sen kan det ju ha blåst sydligt i 3 dagar innan så helt plötsligt blir det nordligt. Det kan man inte bara byta av såklart. Ta ett tag för fisken att flytta sig. Men oftast ger det direkt med lodet. Får man svar på vilken kant som betesfisken verkar gå på. Sen zigzackar jag lite här innan. Innan jag hämtade upp er bara för att titta, du tyckte att det var mot de här kanten var det mer fisk. Ja. Men sen har vi fiskat på 8 ställen idag tror jag. Mm. Och där var det fisk på alla kanter. Egentligen. Ja. Så att det var ju... Idag var det lite knepigare på det sättet. Det var liksom lite för bra. Ja, vi har haft en riktigt bra dag. En kollega i branschen här säger fiskkonservator Lubbe. Mm. Han säger, ohoj kaptener. Henke, vilken taktik brukar du köra när det är på tok för mycket betesfisk i området? Tänker du någonting i sådana? Jag fiskar i skärgården, då har man ju sällan, i alla fall inte haft det problemet tyvärr. Nej. Men när man tänker sig på gäddfiske där det kan bli så här brutalt mycket brax och sånt. Så vi gillar ju inte fiska. All betesfiske är det brukar vara hopplöst, det känns som att de blir förvirrade. Så fiskar i kanterna på betesstimmen liksom, eller en grynna i närheten av det, eller en brant där det inte all fisk står. Det kan ju bli på hösten också. Kopiösa mängder löjer ibland. Ja. Det är sällan där man får mest abborre. Ja, äntligen. Flera kast i rad där utan fisk. Så att det... Nej, jag tycker inte att det är... Oj, den var stor. Oj, oj. Jag har inte det angenäma problemet i sig egentligen att det är så mycket betesfisk. Nej. Erik Elmäng undrar, har du varit utomlands någonting och fiskat? I så fall var? Oj, ja, lite grann. Jag har varit på Kap Verde, fiska marlin. Det var rätt coolt faktiskt. Jag har varit i Kenya, fiska sailfish och GT. Tonfisk, Florida, Malaysia. Lite grann. Ja, lite så här, egentligen inte så här jättemycket utomlands ändå. Det kan ju låta sig det. Om man inte räknar i Norge, det är typ hemmaplan. Ja. Det blir varje år. Saltvattensfiske. Ja. Mm. Hälleflundra och... Ja, torsk och sejer som jag vill ju att det ska hända grejer hela tiden. Ja. Så det gillar jag i sejfisket, jag har lite strömvändningarna där och sen torskfisket med. Tålamodet är inte riktigt bra för hälleflundra jakten. Men drömfisket är ändå, det är att åka till peska Panama och fiska tonfisk på poppers. Mm. Det tror jag nog är. Det är målet när man får ihop lite sudd. Ja. Ja, det måste vara fantastiskt. Ja. Vi har sett lite bilder från sådana fisken och liknande. Det är coolt. Och ändå så här... Man får nästan gå och träna innan. Det var ändå lyxigt. När vi fiskade Blue Marlin fick vi 11 Blue Marlin på 5 dagar. Så det var rätt bra. Jag har fått fisk tyngre än vad jag skulle kunna lyfta. Ja. Men det är inte riktigt bara jag som gjorde det, tänker jag. Det är kaptenens förtjänst, inte min. Så jag vill hellre åka på ett fiske med där jag står och dänger själv. Ja. En miljöfråga, lite intressant. Carl Runsbäck säger så här. I USA finns det vatten där det av miljöskäl är förbjudet att fiska med jigg. Det har börjat komma produkter på marknaden som är inriktade mot att på olika sätt vara miljövänligare. Har du någon erfarenhet av det? Hur ser det ut här i Europa? Nej, jag ska vara helt ärlig så jag har inte ens... Kanske dålig påläst, men jag har faktiskt aldrig hört det, att det skulle vara på det sättet.
Jag tror inte du behöver skämmas så att säga. Det är lite generellt i sportfiskebranschen att vi ligger lite bly, efter. Förutom blyanvändning såklart. Ja. Så tror jag inte att... jag kört lite, vi kör ju fortfarande nu ganska stort sortiment av blyfria jigghuvuden. Ja. Ja, det är framförallt för Danmark har ett blyförbud helt enkelt. Ja. Så det kommer därifrån. Men och det är bra. Det känns väl lite grann som om att branschen håller på att vakna lite grann när det gäller de här frågorna. Ja, det bästa är, det är som allt med jakt och allting, det bästa är tyvärr ett förbud egentligen. Ja. Det finns ju bly smidigt, enkelt, relativt billigt. Men det är ju hälsovårdligt som attan, framförallt de som stäckarna ska göra det. Ja. Man ska vara härligt. Det bästa är förbud. Blysänken och precis som det är mycket älvar med miljösänken. Mm. Folk svär första året tycker att det är värdelöst, kommer aldrig gå. Ett år senare så står ju alla fiskar i miljösänken och fiskar ändå. Ja. Så absolut bästa, det vore ju bara förbjuda det. Även i betor och sånt också. Ja. Men däremot hurvida själva jigg-gummiblandningen liksom blir miljögrejer, jag har faktiskt aldrig tänkt på. Jag får hem och googla lite ikväll. Ja, Södra Sportfiske får bli föregångare. Precis. På miljöområdet. Det är bra. Mattias säger helt enkelt, har studerat din jiggteknik under sändningen och noterar att du vevar och knycker väldigt snabbt. Är det samma teknik och tempo som gäller hela året? Nej, det är lugnare när det är kallt i vattnet, kan man säga. Nu står de inte så jättetryckta på botten, det känns som att de står en halv meter, en meter upp också. Jag fick en del fisk som flöjde med till ytan hög också. Så att det blir väldigt, väldigt hetsigt nu. Hetsigare än vad jag egentligen fiskar. Det blir väl så med direktsändning och allt. Ja. Det är så extra på spänn. Mottuggen blir... Jag gillar ju att vara mottugg, men de blir typ ännu hårdare nu. Liksom. TV-mottugg. Man ska göra ett rappt mottugg, men man behöver inte ta i så mycket egentligen. Det är mer snabbheten. Man ska bara flytta en handledsknyck. Men olika tempon helt enkelt. Det handlar mycket om vattentemperatur och känna sig fram. Vårfisket, då skulle jag ju... I alla fall göra ett vårfiskekast. Ja. Om man ändå kollar på teknik. Nu jiggar inte jag upp jiggen överhuvudtaget. Fiskar du sänkt spö? Ja, och då kan jag kortare spön också. Då är vinkel på spöet mycket mer mot vad själva betet är. Man krokar lite lättare då. Se om vi får någon vår... Jajamän, kom den vårabborre där. Bara skrapa ända på botten. Mm. Det är ju svårt... Är man ser en spötopp eller man filmar spötopp, se vad som egentligen händer där. När man skrapar fram den, stannar, skrapar fram den. Nu öppnade faktiskt just när jag vevade, men plockar bara upp den från botten. Men generellt vårfiske, och, eller om det är kladdigt vatten och man lyfter upp jiggen för hetsigt och försvinner den bort från om man inte ser den. Mm. Alla väl inhalerat rätt duktigt då, misstänker jag. Det kan man inte se här, men då krokas den oftast i käkvinkeln istället för rakt upp. Man fiskar med den tekniken. Sitter lite djupare liksom. Nu ska vi se. Ja, stackare. Så sagt så. Jag får inte visa det i tv, men det vart en matfisk av honom. Det satt alldeles för djupt. Men det var väl ett klokt beslut. Och som sagt, fisk måste man äta. Det tycker jag är rätt och bra. Men la väl alla andra 100 i motorbrunnen, va? Ja, 1000. Jag har faktiskt inte tagit någon matfisk till mig själv än. Alltså. Det låter bra. Mikael Liljeholm undrar vad vi fiskar ifrån för båt. Och det vet jag knappt själv. Fiskar från en... ska jag säga korrekt benämning då? Silver Eagle 650 DC heter den. En... Bowrider-båt egentligen. Ungefär som en daycruiser-ruta. Men öppen fram till. Sen är det ett hemmasnickrat däck i dörrk aluminium. Så det är 6,5 meter som är en 175 verado på. Men jag skulle inte ha en så här stor båt om det inte vore för mitt jobb som guide. Mm. Både för kundernas säkerhet, komfort och så kunna vara fler gäster i. Ja. Jag tycker att en... Ni kan ju tycka att det är lyxigt, men jag tycker en 5-meters båt med en 50-60 hästars båt, det är perfekt. Ja. Passar ekonomi, man har råd att åka ut om man inte har pengar kvar i plånboken.
om man vill ha båten redan. Men den här är både stor och säker så att säga för kunder? Och... Ja, på så sätt är det en fantastisk båt, men det är ju överkurs egentligen. Man kan ju, vilket flytetyg som helst funkar bra att fiska från. Jag fick mina första 10 kilos gädda från pappas Ryds 46, roddbåt med 9,9 på. Utan ekolod åkte runt och ankrade, hade eltejp i olika färger för varje meter på ankarlinan och lärde känna båten. Det gick hur bra som helst. Jag har fått 4 10 kilos från land. Ja, du ser. En av mina största, 13 kilos också från landfiske. För Sundsleden i februari, så det är inte så att man måste inte ha en båt. Nu när jag inte hinner fiska lika mycket där båt och kör väldigt mycket gäddtävlingar eller har snöat in på den grejen för att kunna ta tillvara all rutin. Då är det asbra med den här båten. Ja. Vi är inne på de sista 5 minuterna. Alexander Runsten undrar, ni skulle inte kunna ha någon mer tävling i Furusund förutom Trexen under våren kanske? En till tävlings... Nu blev det gäddfiske. Ja, precis. Ja, men det är alla frågor. Jag gillar ju det som ligger. Jo, det är både och. Det är ett fantastiskt fiskevatten faktiskt, så det skulle man ju lätt kunna ha så. Det är jobbigt. Man har ju mycket ansvar när man ska anordna en tävling. Och vi har inte tid riktigt egentligen. Trexen är perfekt. Det är bara så här, alla lägger sina pengar som startutgift och sen åker alla ut, fiskar och drar en så lång gädda som möjligt och kommer tillbaks. Mm. Behöver inte göra någonting med att skriva att vi har tävlingen. Och så har vi byggt en sån här båtar. Men ni har en pågående tävling som går, ja det kan du bättre än mig, med den här Glenn Grant. Ja just det, precis. Där vi har priset till, det är väldigt många. Minst av till de 10 första och alla som reser in i fisk får en special Glenn Grant Buster också. Ja. Och där längsta gäddan kommer få höja med på nästa fisketur. Men inte kan tala om vart den går någonstans. Nej. Var hittar man info? Är det på? Man kan klicka via länken på vår hemsida, Sportfiskeprylar. Eller ska man gå direkt in på Glenn Grant Fishing Experience. Mm. Och där kommer man hitta informationen om det. Då laddar man upp en bild på en... Och gädda mot själva måttekvalen som jag har i sidan av båten här. Ja. Så får man en sån special Buster Jörk. Och automatiskt också med i tävlingen. Det får ni inte missa hörni. Jag tror att det pågår året om. Det är året ut. Och om jag inte helt fel så är nog längsta gädda nu 120... Ja, kan det vara 122 eller 124 kanske? Oj, det är en plåtfisk. Ja, jag tror den killen har fått ett helt gäng dessutom. Fina. Det börjar bli... Hör och häpna, det börjar bli slutet av sändningstiden. Har det gått fort tycker du? Ja, det tycker jag. Jag kände att det ebbade ut lite när jaktljuset för den försvann. Jag var lite orolig för det, men hoppas att man förstått att det finns lite fiskar och det är inte så himla svårt att lura dem faktiskt. Vi ska ta en sista fråga, en personlig fråga till dig faktiskt. Gabriel Pettersson, det här blir en perfekt avslutning tycker jag. Gabriel undrar, hur ser en perfekt fiskedag ut för dig, Henke? Åh, en perfekt fiskedag. Du får jag ska säga, om det är någonting som jag kickar igång mest på, det är att känna att allt är helt underbart. Det blir ju helt sjukt, det är på gäddtävlingar. Ja. Det är helt galet, då är det favoritmusik, hög volym i bilen som jag alltid trailar själv. Slöfocka till lagkamrater kommer ju dit på egen hand. Mm. Så sitter jag där och spelar maxvolym och sitter liksom med nästan som jävla cornholio. Är så otroligt laddad inför en tävling. Och har rekat, inte rent fysiskt varit på stället, men planerat innan hur vi ska göra, vilken plan vi har där, vi har så där. Och det går igång. Mm. Alltså, jag väntar på starten där, att det är sån adrenalin-grej. Det är helt sjukt. Jag är helt... Jag kan garva åt det själv. Jag är 42 år och sitter där liksom och har typ en tår i ögat när jag ska åka iväg på någon Värta Cup-tävling med 160 båtar och bara, nu jäklar, och är det regnigt och bra så då vet jag att alla andra kommer krokna, hälften kommer krokna efter halva dagen och då taggar jag igång på det. Så något konstigt sätt så är den perfekta fiskedagen för mig, det är en tävling, det är nog det absolut bästa. Men sen, mycket fisk? Nej, just det, Värta Cup nu, det är typ, där får man ju inte mycket fisk. men det är coolt i sig, det är lika för alla. Sen är annars rent privat, det är klart att ett spinnerbait-pass i
ja, mitten av maj liksom, när fiskarna har lekt klart och går ut på växtbältena när de precis börjat komma upp lite gräsbotten och stå och kasta spinnerbait och köra en elmotor och bara äta sig fram. Det är liksom, åh, hur kul. Så huggen är brutala också. Men allt fiske är kul. Alla fiskedagar är bra liksom. Fantastiskt. Vi ska tacka faktiskt för en helt underbar abborrfiskedag med dig. Ja, det måste jag säga. Massa abborrar. Som har varit, ja, massor med abborrar. Det har varit informativt och det har varit riktigt, riktigt trevligt. Några avslutande ord till Sportfiske Sverige, här som sitter och tittar. Något sista tips? Ja, jag ska säga att den som tror att han är fullärd inom sportfiske, att han kan allt, han är liksom bortom räddning. Det blir man aldrig. Allt det man tänker och tror man vet, det helt plötsligt så har man lärt sig någonting nytt. Mm. Det jag tänker om abborren nu får svar på kanske inte kan, men nästa år kanske kan det. Eller så tycker jag att, oj vänta, vad fel jag hade för 3 år sedan när jag trodde att det var så här. liksom. Sluta aldrig lära. Nej, verkligen inte. Är det slutorden? Öppna sinnen hela tiden. Fiska med många olika. Man lär sig varenda gång man fiskar med någon ny. Det är som idag, även om vi står här och fiskar abborre och pratar om allt möjligt, så pratar man lite gösfiske, pratar lite gädda där. Så får man nya idéer, lite input. Ah, det är så ska jag göra. Ska jag åka till rödingfiske på Vättern? Alltså, det ska du. Cool. Med mig. så man blir aldrig det. Man får inte stagnera. Liksom. Man tror man vet och kan allt. Då är det de man kör. Slutar man utvecklas. Det tycker jag var väldigt kloka ord. Så det tycker jag nog. Och med det så är dagens livefiske sändning slut och som vanligt så tack så hemskt mycket för att ni tittar på det här. Det är ju fler tittare vi får desto fler program kan vi göra och vi älskar att göra det här. Så att tack för att ni har tittat och den här filmen kommer ut på YouTube inom några dagar och då kan ni se reprisen. Tipsa gärna era vänner och håll utkik för att vi kan lova att det kommer fler livesändningar. Och datum och sånt det kommer på fischeco.se. Så att håll koll, gå in och registrera er på YouTube. Så får ni järnkoll på vad som händer framöver. Många tack!